Tjena allesammans, som jag spelar tillbaka med en ny video. Idag vill jag säga att jag kommer komma till Kulalandet 2015. Ni får gärna gå fram till mig och få efter min autograf. Men dock inte när jag kör CSGO. Har vi min dator, jag har stämt ett klistermärke där. Så ser datorn ut. Ta väck den. Så ser den ut. Här är mitt headset och... Kött på DreamHack faktiskt. Så ser datorn ut. Så ser tangent på detta. Och så ser den ut. Antingen tar jag med mig den datorn. Det är sen faktiskt stökigt. Eller så tar jag med mig den datorn. Och läser chatten på. Så ser det ut här. Här är min TV. Nu går vi ut här igen. Så ni får gärna träffa mig, men dock inte gå fram till mig när jag sitter och spelar CS, Minecraft eller något annat som är krävande för min del. Typ om jag kör Minecraft HG eller på Xplay och byr något. Så skulle jag jättegärna uppskatta det. Jag kommer antagligen ha någon som vaktar mig så att tids och saps inte blir helt för galna där nere. Det får vi se, där har vi mitt DreamHack dagspass och där kommer jag hänga upp mitt Kulalandet-band också. Så det blir nice att få träffa er och så. Har vi bilskola, mackor. Lite roligt så. Jag kommer streama allting därifrån, om ni vill det så gilla videon. Och jag vill bara säga att jag hoppas att ljudet är bra i denna videon. Jag kan inte skaffa annan mic till min GoPro och det är den jag filmar med just nu. Så jag hoppas verkligen att vi ses där. Och ni får skriva i kommentaren om ljudet är bra. Gilla videon om ni tyckte om den så syns vi i nästa video och hej då.